Men tjenare allihopa! Välkomna till en ny video med Gaminggrabbar! Yeah! Ickan framför kameran och Dave! Och Dave behind the camera! Nej, men idag måste vi ju tipsa om ett fantastiskt spel som vi har upptäckt nu i helgen faktiskt. Ett spel som har funnits ett tag till Steam och så, men som nu släpptes på Game Pass till Xbox. Vampire Survivors. Åh, herregud, Emily. Och det här är ju ett spel som inte ser så mycket ut för ögat kanske första gången du ser det. Det är ju 2D, det är ju liksom, det är inte jätte sådär, vad säger man? Nej. Ja, det är lite klumpigt pixlat och så, men det ska ju vara så. Alltså det ska vara så. Ja, men ser man gameplay så tänker man, det här ser ju inte så jävla kul ut antagligen. Nej, alltså det här tänker man att, hur långt spelvärde kan det här spelet ha? Mm. Men det har så många lager. Ja. Det bara fortsätter att ha lager och blir djupare och djupare och djupare och djupare. Och vi har ju bara touchat än så länge. Jag tror vi skrapar på ytan faktiskt. Så men det vi kan säga är grundidén är ju att det är ett roguelike spel så att säga. Du kör ju en omgång, när du har dött, då är det över. Du får köra en helt ny. Ja. Vi älskar ju spel som Binding of Isaac och du har ju det här... Jag skulle kunna säga att det är en blandning av Binding of Isaac och Hades. Ja, eller Hades. Hades, precis. Sen, du har väl kollat lite på det också så du kan förstå lite... Exakt, exakt. Men alltså det som är så kul här, det är ju att du får ju alltså en svärm av fiender. Alltså det enda du kan göra, det är ju att styra med liksom spaken. Du styr ju bara, så det blir ju också lite så här, eller hur? Det blir ju också lite shooter-inspirerat. Ja. När fiender kommer emot dig. Alltså det bara svärmar fiender. Ja, och det blir så, alltså det är så här... Det är samma känsla, om man spelar Super Smash TV eller någonting, du vet, såhär, när man är nära på att dö, men man, ja, jag klarar mig precis, så ser man en lucka, man kan smita igenom och så bara adrenalinet pumpar, ja. Och så levlar du ju upp, du får vapen, du kombinerar vapen, styrkor, precis. Abilities och så vidare. Ja, det är så mycket, vi skulle kunna, ja, det är som att trycka på play, vi kan prata länge som helst. Du får ju pengar också, som du kan, som du precis sa, när rundan är slut så kan du köpa saker, levla upp saker. Ja. Så du vill alltid köra, men jag kör en runda till. Och så är det ju typ en limit på 30 minuter också bara, exakt. Så det är perfekt sit-and-go-spel. Ja. Det var någonting mer jag ville säga, men jag kommer tiden in. Tiden går sjukt fort när man spelar här. Jo, jag säger vad det, jag började ju i förra veckan, jag tror det var lördags började jag, när du hade lagt dig. 8 sekunder spelade jag och då kände jag beep, kände jag, jäklar vad kul det här är. Och jag kände så här direkt, säger jag till det Emily så är det liksom, då är det kört. Så att vi spelar på samma fil, det är skitkul. Ja, då samlar vi lite tillsammans för det finns så mycket att låsa, vi kan gå in. Men ska vi se, här har vi startmenyn. Och jag tror spelet bara kostar typ så här 20-30 spänn på Steam och på, som sagt, med Game Pass. Jag vet inte vad det kostar utanför Game Pass, men det är inte mycket tror jag inte. Men här har vi olika karaktärer som man då låser upp. Oj, jag har ingen ljud på kanske eller? Vart la vi dosan? Dosan search. Vart la vi tv-dosan? Det är lätt att lägga bort saker här, det är okej. Jag tror jag la den någonstans. Här la den. På Time Crisis till PlayStation. Nu ska vi se. Jo, men okay, finns det olika karaktärer som man då får låsa upp genom och helt enkelt betala för dem. Så det är inte svårare än så. Och det är ju så kul också att Arka är väldigt... Så man ser att det är Alucard. Han heter till med Arka Porta, tänker jag på Portrait of a Room, tänkte jag säga. Men du ser ju att de har... Och Antonio är väldigt Belmont-aktig. Men här har ju också de olika karaktärerna olika startvapen. Och vi ser lite vad vi har levlat upp här, lite stats till höger. Sen väljer man då karaktär. Och sen har man ju olika banor här också som vi har låst upp. Ska vi inte spoila för mycket här, men ta Mad Forest här, det är första banan. Och man ska även hitta samla objekt från en bana. Samla lite och... Oj. Du tyckte nog fel knapp. Men nu får vi köra igång här, den här videon är... Oj, lugn. Nej, tog jag fel? Ja, du... tryck start. Ta quit där nere någonstans. Options. Quit. Går bra det här, Emily. Så här börjar det. Får jag förklara, ska du förklara? Kör du. Du har bara en piska från början. Och orbsen du får här. Du ser mätan där uppe i blått som blir längre för varje orbs. Oklart om det heter orbs. Ja, det är jag som hittar på att det heter orbs. Det är gems eller vad säger man. Så, nu kan vi levla upp här. Och antingen kan vi välja att levla upp det vapen vi har. Nu har jag ingen möjlighet att göra det. Utan istället välja ett nytt vapen här då. Ta yxan här då, tycker jag. Så då tar jag till exempel yxan. Så då helt plötsligt kommer jag också kunna kasta upp yxor. Där kom de.
Och sen fortsätter det så här. Man får mer level up, man får mer vapen. Det kommer mer och mer fiender, det kommer vågor av fiender, det kommer svårare fiender. Det kommer stora fiender du kan få kistor av. Och sen självklart har du ju din livsmätare. Ja. Så du, ja, med livet slut. Där ser man underbygget. Då omgången slut helt enkelt. Och tro oss, det här är ingenting mot vad det kommer bli om ett tag. Det ser väldigt enkelt ut just nu. Hela skärmen kommer att bli fylld här om 20 minuter. Men det är, hoppas inte, det kanske inte är det svårt att sälja in det här spelet. Det är inte så kul. Här då liksom Axe nu, ja. Så kan jag levela upp här till antingen level 2. Mm. Så det fortsätter ju. Eller så kan jag välja ta ett nytt vapen. Ja. Santa Walter här till exempel. Och jag styr ju inte vapnen alls, utan det är ju per automatik. Ja. Utan jag endast styr min karaktär. Så alla kan spela det här spelet skulle jag säga. Det är verkligen. Så lätt att lära sig. Verkligen. Och jag måste säga stort tack till Natalia på mitt jobb som är den som tipsar mig om det här. Så nu vill jag föra facklan vidare och tipsa om det här spelet. För det enda jag känner att jag vill om dagen är att åka hem och spela det här spelet. Men nu kommer det säga svårare pris. Ni fick den en röd gem där också. Och ni ser att jag sugs emot den alla dessa fiender som en... Ja. Ja. Och så älskar det här konfettit som kommer där också. Nej, men vi vill egentligen bara tipsa om Vampire Survivor. Ja, nu vill jag gamea. Finns det något mer du vill tillägga? Nej. Kör. Jag tycker det var lite kul igår när jag kom hem. Lite senare från jobbet. När jag hade ätit och allting. Jag möter barnen, sitter och kollar på tv. Jag hittar inte dig. Går ner i Dave Cave och du sitter här och spelar en runda. Ja. Och jag satte mig direkt och kollade på. Och jag fastnar som klister här och kollar på hela det. Jag hade värsta monsteromgången dessutom. Ja. Det är det som är så kul med det här. Att du kan ju bli... Alltså mot slutet, det kommer ju så mycket fiender så du kan ju aldrig tro ens att du ska överleva det. Ja. Vi kan väl ta en liten klipp här förresten. Vi pausar här och sen hoppar vi tillbaka om några minuter. Ska vi se hur mycket din skärm har fyllt så? Absolut. Nu kommer det mer på en gång här, säger man. Ja, Emily, nu har jag kommit lite längre in. Nu börjar vi bygga upp lite vapengrejer här. Ja, och vi har fått publik här också. Aran, grabben är här. Då ska vi se här då. Du får levela upp lite. Det är alltid en kul känsla att levela upp. Och nu är det mycket orbs här, ja. Det var nyss ganska mycket fina här, men nu kommer det zombies och allt möjligt här. Men den här, det känns som att man är en tidsresa. Man sitter i någon minut, känns som att man sitter i någon minut, men det går hur lång tid som helst. Även om man kollar på känner jag att tiden är helt uppslukande. Ja, men det rullar på. Yes. Nu är det nog sista tagningen vi kör här. Ja. Du är så inne nu, spelare. Vi går inte att få kontakt med dig. Men herregud, man kan ju inte släppa klicken. Jag har fått en kista här, kolla! Då öppnar man den, då får man en massa pengar. Och sen får man en uppgradering. Så kistorna är väl värda att ta. Och där fick du ett nytt vapen. Okay. Jag har inte sett förut. En evolverad yxan. Åh, en lie! Oh, det händer verkligen saker hela tiden. Det är liksom, det tar inte slut. Oh, där levelar upp igen. Ja, men vi säger hej då. Säg peace, Emily. Peace. Hoppas ni gärna testar spelet. Kommentera gärna. Kolla mina lie! Hallå! Vänta nu, du måste se. Kolla! Nej! Sluta! Nej, jag måste se en gång till. Alltså... En gång till, får se. Åh, herregud. Ja, och kolla här då. En sån här. Då sugs den åt alla orbs. Är det duplikator? Fires one more projectile. Alltså. Ja. Men vi vill bara säga, tycker ni om det? Kommentera gärna om ni tycker om spelet, om ni testar det. Ja, om ni har spelat det här. Och ge en tumme upp om ni inte har gjort det redan. Och ja, älska tv-spel. Älska allt i världen. Ha det bra allihopa. Peace. Peace. Jag hör ingenting, jag vill inte kolla mig.